Hejsan! En parallaxeffekt gör så att eh, det blir lite mer naturligt. Saker som är långt bort ser ut att röra sig eh, långsammare än saker som är nära. Eh, ni vet om ni är ute och cyklar exempelvis, så marken som är nära dig den eh, rör sig väldigt fort, i alla fall om du cyklar fort. Eh, det som är långt bort i horisonten det rör sig väldigt långsamt. Så ju närmare saker och ting är kameran desto snabbare går de. Att lägga till lite parallaxeffekt i spel gör ofta att man får en betydligt skönare känsla av att titta på spelet. Det finns dock en nackdel med det där eller en svårighet rättare sagt. Vi kan inte säga till kameran att så att säga filma bakgrunden lite långsammare liksom det går inte som vi vet i våran eh, i vårat spel så har vi ju en ortografisk kamera som filmar exakt rakt uppifrån och det är den här ortografiska fyrkantiga kameran så att säga som bestämmer hur saker och ting ska vara och vi kan inte säga till någonting att eh, röra sig långsammare. Det vi däremot kan göra är att fuska lite grann och ändra zoomnivån så det är det vi ska göra. Vi kommer att göra parallaxeffekt på ett spel och det kommer vi att göra genom att använda oss av två stycken kameror. En kamera som filmar som vanligt och sen så ska jag infoga en ny kamera och den här nya kameran ska bara filma marken. Och Sen ska vi ändra zonnivån på just marken så att det kommer att se ut som att marken rör sig fortare än bakgrunden. Eh, häng med så tar vi och eh, gör det här. Här är en Side-Scroller och eh, den ser ut på det här sättet. Som synes så rör sig marken och eh, bakgrundshimlen exakt lika fort. Och det vill jag råda bot på. Så hur gör vi det? Jo, vi tar och börjar med att göra en ny kamera. Så plus och camera. Jag tar och kallar den här kameran för markkamera eftersom den här kameran ska just filma marken. Den här nya kameran som jag skapat har en audio listener. Jag tar bort min audio listener, remove component på den. Man får bara ha en audio listener i en scen. Och Nästa steg får bli att dra den som ett barn under min main camera. Min main camera har ju sedan tidigare en looper av bakgrunden och nu har den även en kamera med sig. Så. Nu ska vi då ta och få bakgrunden att röra sig i annan hastighet, eller få marken att röra sig i en annan hastighet gentemot resten. Jag vill lägga allting som har med marken att göra på ett eget lager och låta min markkamera bara filma det här lagret. under Knappen här borta så kan jag se vilka lager som finns och jag kan skapa nya lager. Jag tar och klickar på den knappen och säger Add layer. I den här listan som kommer fram så kan jag då skapa mig ett nytt lager, kalla det nya lagret för marken. Här Här är lager som finns med från början så att säga. Men jag gör med ett nytt lager marken, strålande. Nu har vi ett lager och på det här lagret ska då allt som har med mark att göra ligga. Jag markerar marken. I marken ligger alla mina markbitar. Så jag markerar marken och säger att de ska skickas till lagret Marken. Klick. Jag får frågan om vill du sätta lagret på marken till de här och ändra för alla barn? Det vill säga som alla saker som finns i den. Ja, det vill jag. Så jag trycker på ES-knappen där. Om jag nu tittar på till exempel bakgrunden så befinner sig bakgrunden på layer som heter default. Och tittar jag på min mark så befinner sig marken i det här nya lagret jag skapade som heter just Marken Strålande, då har vi fixat den biten. Alla markbitar befinner sig i det lagret. Nu ska vi greja lite grann med kameran. Vi börjar med min vanliga kamera, min huvudkamera, den som filmar allt möjligt. Den ska vara precis som vanligt med en liten, liten skillnad. Under kalling visar jag vad den här kameran ska filma. Vilka lager vill jag att kameran ska filma. Den här kameran, min vanliga kamera, ska filma allting utom marken. Så marken tar vi bort i den där listan. Så när vi är färdiga med det här så är marken, den har ingen bock på sig. Den här vanliga kameran ska inte filma lagret som har med marken att göra. Det var det vi skulle göra på den. Nu tar vi vår markkamera. Den ska vi göra lite mer saker och grejer på. Till att börja med, Clear flags. Clear flags visar var den här ska liksom cleara bort. Och den här kameran vill vi ha satt till depth Only. Cullingmasken. masken det vill säga vad ska den här filma? Den ska inte filma någonting mer än marken. Så när vi har gjort klart kallinggrejen så kalling på våran markkamera är bara just marken. Kameran ska ju naturligtvis vara av typen ortografisk kamera och nästa steg är vilken size kameran ska ha. Ju mer vi ändrar det här värdet desto större kommer parallaxeffekten att bli. 5 är lite grann av standardvärdet, vi kan säga att zoomlevel på kameran är 5 som standard. Jag vill ändra den här, någonting som är en mindre siffra kommer att uppfattas som snabbare. Och någonting som är en högre siffra kommer att uppfattas som långsammare. Jag vill att marken ska gå lite snabbare än bakgrunden. Och bakgrunden, om vi tittar på main camera, så är storleken 5 på main camera. Så på min markkamera vill jag ha lite mindre. Låt oss säga till exempel 3. Om vi drar i den här så ser vi i bilden till vänster vilken så att säga zoomnivå som den här kameran har. Zoomnivå 3 kommer att göra att den här kommer att gå lite marken kommer att gå lite fortare och lite det vill jag, är jag ute efter. Clipping plane på den här vill jag sätta till en nolla så att den börjar att filma direkt framför oss. Så där. Kameran börjar bli färdig. Som vi ser på vår kamera så filmar inte kameran marken. Vi behöver ta vår mark och flytta den uppåt lite grann i Y-led. Där ser vi att marken kommer in. Vi kan dra in marken lite extra bara för att det ska synas tydligt att vi håller på här. Flyttar upp våran player lite grann när vi ändå håller på så att inte playern kommer alldeles utanför. Så det vi gjorde på våran markkamera var helt enkelt det att eh, vi sa till markkameran att visa bara Depth Only. Kallingmasken satte vi till att bara filma marken, inget annat. Projection satte vi som vanligt till orthographic Och vad det gäller size så tog vi en liten mindre storlek. Det gör att det går lite fortare så att säga. Clipping Plane satte vi till en nolla för att verkligen börja filma precis i vårt spel så att säga. Sådär! Vi tar och sparar och tittar på hur det här resultatet blev. Här ser vi parallaxeffekten. Himlen som kanske inte är superduper vacker den rör sig i alla fall långsammare än spelplanen gör. så Vi har inte ändrat någonting i kod, vi har inte skrivit någonting på någon box collider eller något liknande. Men skillnaden blir i alla fall det att marken helt enkelt rör sig långsamma, eller förlåt marken rör sig snabbare än vad resten av världen gör och eh, det är det vi kallar för en parallaxeffekt. Lägg gärna in lite parallaxeffekter men eh, kom ihåg när du gör en parallaxeffekt att eh, Gör en zip-fil av ditt projekt före du börjar. Det är många konstiga grejer som man ska ställa in och ändra på kamerorna för att få det att funka någorlunda rätt. Beroende på vilken size du har på kameran så kommer objekten att upplevas olika stora och så vidare. Så för att inte ställa till alldeles för mycket så gör gärna en zip. Eh, och sedan kan nämnas det att, eh, att skalmål och grejer också kan funka lite knepigt. Så bäst är att rita grafiken först och sen mata in den här fixade grafiken i spelet istället för tvärtom som vi gör just nu. Men i alla fall, det vill jag ville komma fram till vad är hur man gör en parallaxeffekt och det gör vi genom att helt enkelt sätta in en extra kamera och ändra zoomnivån på den här kameran. Jag tackar och bockar och bygger. Hej på svejs!